Giftiga ångor gav dem gul hy, de tappade tänderna och många dog i sjukdomen fosfornekros. 11-12 timmar om dagen jobbade kvinnor och barn här 6 dagar i veckan. Med tiden blev tillverkningen mindre farlig och fabrikens tändstickor spreds över hela världen. Idag kan du göra dina egna askar här helt ofarligt. Och här finns en skattkista med troféer. Kistan öppnar du med ett lösenord som du får fram genom att svara på frågor. Vem är pojken på asken? Vad hände med tändstickskungen? Av vilket träd tillverkas tändstickor? Och i vilken stinkande kemikalie doppades tändstickorna förr? Svara på frågor och spela hem en trofé. Ledtrådar i den här filmen hjälper dig att svara rätt. Välkommen till Tändsticksmuseet.